Nu ser vi Lukas och Lina på väg ner från trappan. Det kan vara så att de inte har alla par färdiga gjorda. Där kommer det. De ska presentera varje par och det görs en vals. Precis som Lars-Åke sa här, paren presenteras med en liten snutt dans och prestationsdansen har de valt till vals i sekretariatet eller tävlingsledningen. Valentin och Ida ska få dansa en snutt vals. Det här bedöms alltså inte utav domarna. Valentin och Ida. Här kommer Axel och Ines Maria. 135. Ska se, vi har Hugo och Klara som är på väg ner för trappan för sin presentation i vals. Filip och Emily, 140 är det som går ner för trappan just nu. Emily, nu har vi ett par kvar som ska presenteras av Lars-Åke. Och det är det sista paret, par nummer 141, Filip och Hedvig. Tror att Hedvig har bytt klänning till den här finalen, för det här känner jag inte igen.
Där har vi våra finalpar i junior-SM standard. Mm. Och nu ska vi alltså titta på danserna. Vals, tango, slowfox, wienervals och quickstep. Det sa jag inte rätt ordning, men det är de danserna. Ja, men det avslutar väl med quickstep. Mm. Mm. Jag kanske sa rätt ordning. Ja, jag tror nog det. Vi ska väl börja med en modern vals, mina damer och herrar. Lugn dans. Så dansar jag och Sven en omodern vals här uppe. Ja, det gör vi. Valsen i finalen i junior-SM. Modern vals, ja. Då ska vi dansa tango efter det. Ja. Och det var, som jag tror nämnde förmiddags, tango skiljer sig från de andra standarddanserna markant. Vals, slowfox, wienervals och quickstep kallas för svingdanser, medan tango är ingen svingdans. Det innebär att man svingar inte kroppen när man dansar, utan man är ganska vad ska jag säga, så att man förstår. Man på ren svenska kanske är stel som en pinne. Precis, ja. Man är stel. Man svingar inte kroppen. Och man är djupt ner i knäna i tango. Mm. Detta är killarnas dans, brukar man säga faktiskt. Det är de få danserna. Tango. Tango. Nästa är en Wiener Waltz. Ja, så är det så det. Var rätt om den. Hur hade Tony sagt det då? Wiener Waltz. Nej, på engelska, eller så heter det Wienitzy Waltz. Så han kanske har sagt så kanske, jag vet inte.
Wine Waltz. Det låter mer som vin, vin. Ja, nej. Vi ska inte gå in mer. Nej, vi ska inte. Nej, precis. Wine Waltz är då en snabb vals och vad ska jag säga, det finns högervarv, vänstervarv, fläcken brukar man säga där man går in i mitten och roterar runt. Så det finns inte mycket olika figurer utan det är mest höger vändningar och vänstervändningar. Och som någon frågade tidigare, man brukar alltså dansa åtta takter åt ena hållet, sen byter man håll. Är det nog lite datatjossan för Klaus Wodstrup. Den svenska domaren ska få sin padda att fungera. Mm. Ja, vad ska vi prata om så länge? Nej, jag hamnade i så här koma just där, förlåt. Men matkoma kan det inte vara, för vi har knappt ätit idag. Kan Sven bena ut varför man kallade standarddanser för moderndanserna förut? Ja, det, nej, jag kan inte svara på det faktiskt rent ut. Latin och modernt. Jag har ingen svar på det. Så jag ska inte krångla till det mer än så. Faktiskt. Jag är ledsen, Ante. Men det är inte för att de blev omoderna helt plötsligt. Nej. Utan... Nej. Men vi har hamnat på en nivå. Ja, men det blir bra det här. Vad... På sommaren, vad händer inom tiodanserna då? Är de aktiva på sommaren? Ja. Det finns ju tävlingar året runt. Ja. Många av de här paren tävlar även utomlands. Ja. Mm. Så det är full rulle året runt. Jag kan säga, Klaus ska döma på papper. Ja, inte Klaus på papper. Dömer på papper på ett sätt. Ja. Kan vara så att han gör det och sen lägger in det i paddan. Kanske. Kan vara så. Mm. Nu fick han en padda här. Ja. Och då återigen, för nytillkomna lyssnare, så är det inte en faktisk padda som de håller i handen, utan det är ju då en iPad som vi snällt förkortar till padda. Tydlig du är, ja. Daniel. Härligt! Jag känner att vi måste vara det. Nu så blir det vinvals. Runt i Vinvals. Och nu ska vi inte snurra så jäkla mycket mer. Eller jo, snurra, men det är Quickstep på gång. Eller? Nej, Slowfox. Slowfox först. Mm. Det är jag som vanligt som är lite för tidig. Vilken fråga. Har man koreograferat Vinvalsen också? Det har man oftast inte med tanke på att det är högervarv och vänstervarv. Så det kör man dem bara. Så det är oftast inte koreograferat. Mm. Men nu är det Slow Foxtrot. Vi kan kalla det
Tidansens Rolls Royce dans. Varför då? Nej, alltså, det tror jag nog bara att den är mäktig, den är svår, den är som en Rolls Royce. Kör inte du Rolls Royce? Nej. Nej. Nej, den som myntade det här, tror jag, det här dansens Rolls Royce, det är faktiskt Per Palmgren som står som domare där nere. Han brukade när han var spritig alltid säga Rolls Royce-dansen. Ja. Så vi får fråga honom kanske vad han menar. Det gör vi. Mm. Vi skickar och frågar. Har du hans nummer? Nej. Nej. Jag skickar via... Jag vet inte, i Facebook, men jag tror inte han har på Facebook just nu. Han har ju en padda i handen. Ja. Tror du han har Facebook uppe på den också? Jag vet inte, men det är ju våra medlemmar i klubben som brukar ha de paddorna annars, så att det kan inte vara medlems Facebook. Kan vara så. Medlemmar av våra tränare, menar jag. Ja, just det. Jag skickar ett meddelande till honom så att vi ser vad han svarar. Ja. Mm. Nu ska vi dansa. Slow Foxtrot. Mm. Och nu ser det ut som att det finns en iPad i handen. Så fint. When it comes to twisting, I just got to keep insisting on my daddy. Hey, you are the king. Baby, you've got me beat up and down inside out. Foxtrot. Får jag säga det nu? Jag vet inte vad du ska säga, men det får du. Nu kommer Quickstep. Han var fint. Helt rätt. Nu kommer Quickstep. Ja. Bra, Daniel. Snabb Foxtrot. Här ska man försöka ha lätta fötter genom hela dansen. Även om man har dansat fyra danser innan, så ska man försöka se så lätt ut som möjligt. Vi pratar hållning innan, Sven. Mm. Jag känner att min är... Ja, jag har säckat ihop med, kan jag säga dig. Tur vi inte... Ja. Folk ser hur vi sitter. Filma inte oss. Nej. Nu blir det Quickstep på golvet med fin hållning. Ooh, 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 ooh,
Där var sista dansen i denna JSM-final i standarddans, Daniel. Ja, vågar du sticka ut hakan här och gissa? Jag har en gissning på par nummer 141, Filip Sjölander och Hedvig Marius Lindholm. Att det kan bli en första plats för dem. Men man vet aldrig. Nej, man vet aldrig. Nej. Det är i höjdhopp då. Är ribban kvar eller inte? Ja, precis. Här har ribban sänkts. Mm. Här uppe alltså. Ja. Precis. Men, bara för att du säger det då, så säger jag att det tror jag med. Ja, fint av dig, ja. Daniel. Mm. Ja. Det kanske låg något i den där klänningen. Låg någonting i den klänningen? Ja, men varför bytte hon klänning? Alltså, ja. Nej, det är väl mer att... Ja, nej, precis. Nu ska... Hur är ni där hemma? Vi har väldigt kul här uppe i ja, det här båset. Ja, det har vi. Ja. Jag hoppas ni har kul hemma också när ni ser Lars Åker dansa Wienervals själv. Jag gillar hans kavaj. Ja. Tror du han sitter han själv också? Kan vara så. Se där var Wienervals för mig. Vackert. Otroligt vackert. Men man lär ju hänga med. Jag skulle gå ut och köra en step. Ja. Det hade varit lite kul. Det hade varit strålande, väldigt kul, tror jag. Ja, men vilka par och vilka danser vi har fått se. Jajamensan, och vet du hur det är då? Vi har fått resultaten också. Redan? Jajamän. Det är otroligt, tycker jag. Det är precis en indirekt av. Domarna här måste jag säga gör ett otroligt jobb. När jag såg dem i presentationen så tänkte jag, hur i ska de se skillnad? Ja. De jobbar på akkord. Ja. Och det är kul. ska du ta den första, andra, tredje? Jajamensan, nej. Alltså. Ja. Kära vänner, standard juniorerna, finalen. Det är en ära för mig att få presentera detta SM, Helsingborg. Du trodde par 141. I denna jag trodde par 141. Med dig, Håkan. Det var min bedömning. Första plats går till du par du med? Ja, det, ja. 141. Ja, då. Filip Sjölander och Henrik ja, det hade vi. Lindholm. Ja, fantastiskt. Ja. Magic Göteborg! Här har vi svenska mästarna för junior i standard 2015. Och de sjunger om henne också. Ja, det gör de nu. Sexy lady. Kan inte du översätta? Grattis, säger vi till den bästa ja. Nej. Nej. Filip och Henrik. Tråkigt, jag vill väldigt gärna veta. Mm. Det får du fråga någon annan. Jag åker till Japan, ja. Då kommer par 140. Filip Rade och Emily Almstedt från Danska Team Gaffer Elitdans. Göteborgs Elitdansare säger jag lite snabbare. Men nu, om jag förstår det rätt så är det två klubbar i Göteborg. Tre. Vi har Magic, vi har GD, vi har GDSK, Göteborgs Dansportklubb. Vi har även Mönda, om vi kan låta dem vara med i Göteborg med. Har jag glömt någon? För Mönda är väl ingen egen kommun? Nej, tror jag inte. Ja, vad säger David? Han nickade. Men då är en egen kommun och en egen stat. Jaha, men då är det bara Göteborgs elitdansare. Ja, men de kanske räknas till Göteborgsområdet. Ja. Det var andra plats till Filip och Emily. Och då har vi på tredje plats par nummer 135. Axel Gelander och Ines Barrén. Tog oss till östkusten då, Tyresö dansportklubb. De tar tredje platsen. Från Tyresö dansportklubb. Ja, du Sven, det känns inte som att det är en billig sport att hålla på med tidens, för de kläderna ser inte
Nej. Det ser inte ut som att det är någonting de har gått och köpt på myrorna direkt. Nej, jag kan säga så här. Nu ska inte jag skrämma bort så att inte folk börjar dansa tidans i och för sig. Men att den sista klänningen som min danspartner hade lät faktiskt vid Malin Karlsson. Malin Watson heter hon nu, om ni som lätt dans. Hennes mamma sydde upp den. Den kostade oss då, det här var ju alltså på 90-talet, den kostade oss då 17 000 kronor. Oj, det är ju 1,5 miljon idag. Så, men sen är det så här att kanske ni har sett här ute på gen och så, man säljer sina klänningar. Det är den första klänningen som kostar och sen försöker man sälja sin klänning till andra. Okej. Så visst kostar det, men att om man tur så kan man få tillbaka sina pengar. Ja. Killen har ju en frack på sig standard. Den är inte heller billig så att säga, men den har man ju om man inte går upp i vikt eller tappar vikt. Ibland gör jag och min fru lite uppvisningar, så ska jag inte säga. Man kan inte använda den fracken längre. Den hänger där hemma. Får jag fråga Sven, hur många olika frackar har du hemma? Ja. Säger man frackar? Frackar, det säger man. Jag har bara en frack. Det är en tävlingsfrack. Som du inte kan tävla i. Nej, precis. Därför har jag slutat tävla. Nej, för er som är nytillkomna gäster så ska vi ju bara meddela dig att ikväll här klockan 22.30 så kommer Sven Hemberg att gå in på www.dans.se. Skapa licens för Borås dansförening och dansa bugg här nästa år. Ja, 2016. Det säger du, ja. Utan frack då? Utan frack, ja. Behövs inte. Nej. Och jag kan sy byxorna. Ja, fint. Ja. Tack Daniel. Jag ska göra comeback, det, säger Daniel. Det var för att jag sjöng förut i direktsändning här. Aha. Så det var dealen jag och Sven hade. Han visste inte om dealen bara. Men... Nej, det gjorde han inte. Ja, jag är tillbaka vid brottsplatsen då, alltså Borås dansförening, och jag ska tävla för min gamla modersklubb. Ja, kul. Jag har inte sagt ja. Du har inte sagt nej heller. Nej, jo. Det lät ganska mycket ja, tycker jag. Ja, alla ni som tycker att det låter som en bra idé att se Sven Hemberg på dansgolvet igen i bugg där och tampas, skriv det i chatten. Ni vill inte se en lönfet gubbe dansa bugg, det kan jag säga. Nu hör jag på att säga något som jag inte skulle säga. Ja. Vi har bara, ska vi lämna det? Ja, precis. Ja. Vandringspokalen, och vi har alltså våra svenska mästare i juniorisk standard. Mm. Högst upp. De kommer från Göteborg. Ja, precis.